So, naberi. So, 2 minutes are sparring, 1 minute pause, 4 minutes are sparring. All right, det var där, paus. Hörru, för en boring video. Sette secondi kvar. Per un po' non ho visto. Ho Ti è seconda. Mi fai una seconda alla tua spiego? C'è un reclamo di una, no? Fyra, tre, två, ett, igen. En minut kvar. Håll dig lugn bara, älskling. Ett sekunda. Femton sekunda. Fem, fyra, tre, två, ett.
Det var där. Bra gjort. Well done. Jag hamnar på en extra runda. Jag kunde inte bestämma vem som vann. Jag håller bara ytterligare en minut paus, sen kommer han två år. Here we go again. Det var där.